Vi klätt ut. Vad vill du säga till mina hälsor? Inte så mycket alls. Jag är skitsur. Att ni kvinnor har hittat på något påhitt. This one. That's not you. Kom undan, du var på 40 glaset, det är tre bast eller nåt. Tack så jättemycket. Jävla moggisunga alltså. Och för sommaren och för solen och för en fantastisk kryssning tillsammans.